besvikelse. Varför gör de det? Ja, men ta det lugnt. Den här kanske bottendriven med långa linor. Jag menar inte det. Motorn här nere. Det är nere med oss. Jag har svårt att se. Men som sagt, det var ju en gammal assé, precis som jag tror det. Den gamla Hakas-loggan som jag hade innan andra världskriget. Ja. Ja, har du mamma där eller? Ta. Ja. Sure.